Okej, så nu åker alltså familjen för första gången, hela familjen samlad. Ivy sitter i bilbarnstolen, John sitter där fram och kör. Och nu åker alltså familjen för första gången, hela familjen, för första gången åker vi alltså till lägenheten. Och alltså vi är så peppade. Och det känns så speciellt att få ta med John och Ivy hit. John har ju bara sett filmer, det var ju typ så vi fick bestämma oss liksom, via videos. Det är ju lite krångligt att köpa i Spanien om jag säger så. Jag ska berätta om hela processen sen. Men nu är det alltså första gången som en familj som vi åker hit och ser den och går in i den. Och ja, ni hänger med. Och jag filmar faktiskt från mobilen nu för att jag tog inte med mig kameran för jag tänkte inte vlogga. Men jag kände bara att jag måste typ behålla det här momentet när det är första gången vi åker tillsammans. Johnny Boy. Yes. Här går man runt och så barnen vill vakna på morgonen. Då finns det en pool. Exakt, det finns faktiskt 2 pooler i vårt område. Så här är alltså då första poolen. Perfekt för barn. Och ja, nu går vi upp till lägenheten. Alltså dock är den här hissen, jag älskar den här trappan by the way. Den här hissen är ju livsfarlig. Okej, nu åker vi upp. Nu åker vi upp. Ivy, nu åker vi hem. Okej, högst upp bor vi. Oj, oj, oj. Alltså, wow. Nej men alltså, som ni förstår, jag ska visa er allting. Men jag tänker att vi börjar från början. Vad sa du om de här, John? De är skitsnygga. Skitsnygga? Ja. Det är faktiskt de fulaste skorna jag har sett. Jag ska vara ärlig. Äldre generationen kan tycka det. Den äldre generationen. Du. Men det är okej, jag är gärna äldre. Gällande de här skorna är jag verkligen gärna äldre. Ja, faktiskt. Alltså jag är jättegärna äldre. Och jag vet inte liksom, den här V-skärningen. Jag vet om jag fick betalt. Nej alltså. Vet du, det ser ut som typ så här vattenskor. Det ser ut som dinosaurieskor. Ja, han så kul nu då. Ja. Nu ska han på gymmet. Oj. Nej men du kan inte mena allvar. Hej, jag kan köra. Det här är också John i ett nötskal. Om vi säger du vet att de här är fula, då kommer han säga att de är de snyggaste han har sett. Exakt. Ska du inte ta ner strumporna lite i alla fall? Nej. Ha så kul på gymmet. Kallar mig T-Rex. T-Rex. Det är exakt T-Rex. Det är exakt. Det här och här. Här var det mycket. Va? Nej, alltså. Här är ju jättebra energi. Hej älskling, lycka till på gymmet. Är det bara hej? Ja, hej. Då var vi tillbaka. Girls. Morning. John frågade precis bara, bränner ni energier här? Jag bara, ja de har nog speciellt gått in i ditt och mitt rum, John, av allt. De bara, allt det där, bränn upp hela skiten. Precis, det är så det har gått in i vårt rum. Kläns. Ja. Nu ska killarna åka och träna och vi ska växa ut på en promenad. Men först ska jag dricka lite till. Ja, humlan gör en blick till mig. När killarna är här så gör humlan en sån här blick till mig. Hon bara... Nej, inte ens så, jag gör det bara så här. Och du fattar ju. Du vet ju, för vi pratade om det här igår kväll liksom. För jag frågade dig, vad är det på dina byxor? Alltså jag tror aldrig det har hänt mig hela mitt liv. Vänta, stopp. Nej, vänta. Hon påstår att jag har en bajsfläck på mina byxor, vilket absolut inte stämmer. Hur är det då? Ja, men jag vet inte, det är en fläck. Och den kommer oturligt nog nära mitt anus. Och är oturligt nog brun. Ja men snälla, det är inte mens vill jag bara säga. Nej. Jag tror ärligt talat att det var när jag satt på den här nötkrämen igår. Alltså på riktigt nu. Men alltså jag humlar så du målar upp mig som att jag har bajs i byxan. Ja och då tänkte jag i alla fall så här.
Ja, nu sätter jag mig ner för nu kommer ju John och Janne också tro att jag har bajs i byxan. Ja. Och så har alla varit trevliga och inte Kan man sagt inte göra något. så att vi filmar istället så får folk gissa vad de tror att det är? Sluta. Det ser ut som bajs. Nötkräm. Ja, det är ju Jag kan så garva. Du vet när man vet att man har rätt. Och när någon inte vet säga att man inte har det. Eller när man och vet att man är tagen på bar gärning. Nej. För att du vet man skrattar istället för man blir så här: nej! Hur som helst, det är nötkräm på byxan. Men den ska läggas i tvätten och det är nu. Det är bra. Ja. Undrar om John också hade gått på det. Nötkräm. Sluta, det är det. Ja. Jag åt ju den där jävla nötkrämen igår. Ja, och jag okej. fick ju en fläck på mitt linne av den också. Okej. Ja, inte det här linnet, jag bytte linne. Om Ja, du okej. minns så hade jag ett annat på mig. Ja. Exakt. Det är nötkräm, jag lovar. Nu ska jag och Humlan i alla fall bege oss till stranden för att gå en liten promis. Och killarna som sagt åkte och träna. John åkte sina T-Rex-skor och allt är i sin ordning. Och snart som sagt. Jag sa att jag ska börja helt från början. Och det ska jag göra alldeles strax. Berätta om hur det gick till när jag köpte lägenheten. Vad som hände. Hur den ser ut. Allting kommer ni få veta i den här vloggen. Så vet ni vad. Välkommen till en ny jävla vlogg. Ja, som sagt. Innan jag då ska berätta hur allt börjar. Så ska vi alltså ut på en liten promenad. Ska du testa att luta dig tillbaka, Ivy? Ligg så här. Ett för det. Ligg så här. Hon tittar på mig som att så, vad skönt. Så. Nej. Hoppan. Vi kämpar på här. Men medan nu har vi en backe och sen är vi framme vid ett café där jag ska äntligen få köpa en kaffe. Eller en matcha, vi får se vad det blir. Jag tänker att vi hoppar över och ser vad killarna gör på gymmet. Jag hoppas nu, jag ber till gudarna nu att John har filmat med sin mobil som jag sa åt honom. Vi får helt enkelt se, vi kollar. Åh fy fan. Varför har jag så dålig kondis för? Du har aldrig ut och rör på dig. För du aldrig rör på det, det gör jag väl. Jag är dålig på att träna generellt, wow. Skillnad från killarna här, som ni så. Men, ja, det luktar bajs, det är inte jag. Nu är vi i alla fall framme vid det här kaféet här. Och då blir det alltså belöning. Vad säger du? Nej, du kommer ju in där snart. Pip. Pip. Alltså man ska aldrig döma fodralet på boken. Eller vad brukar man säga? Framsidan på boken. Alltså när vi kom hit nu. Du märkte att det var Humlan. Hon bara, ja vi är tydligen inte för fina för att vara här. Alltså han gick på oss i allt. Han var jätteotrevlig mot oss. Vi fick inte sitta vid det bordet. Vi fick inte sitta vid det bordet. Då kände jag, nej nu fucking räcker det. Jag kommer flytta till det bordet jag vill sitta i. Så vi tog ett reserverat bord? Så vi tog ett reserverat bord och jag skiter i kan jag säga. För att om det är någon, bara för jag har bajs i byxan eller nötkräm, han ska inte döma mig. Det ska jag säga. Och jag är ju så självklart då bråkat med honom. Men jag satte honom på plats där inne, den där mansgrisen. Jag satte honom på en jävla plats. Bara för jag har bajs i byxan, Humlan, så ska inte han döma mig. Nej. Aldrig döma en framsida av en bok. Här inne är vad som räknas, förstår du? Precis. What she said. Vad gör du med fotningarna? Vad gör du? De liksom svävar i luften och kör lite djupa Alltså fy fan vad osigt. Alltså en grej jag stör mig på ännu mer med honom, det är att han är trevlig mot alla män här. Han är trevlig mot alla män men otrevlig mot mig i Humlan. Och det är för att jag har bajs i byxan. Ja, och för att jag har bajs i byxan. Hello! Nu kommer en annan trevlig kille här. Jag älskar trevliga män. Ja, for me. Vad har du beställt till dig? Matcha. Skål, den här ser ju helt fantastisk ut. Ja. Ja, perfect. Thank you so much. Han var jättetrevlig. Ja, han var jättegullig. Gud vad trevligt. Vad synd. Eller vad man då? Du, den här var inte Du får blanda den också, för allt ligger på toppen. Den smakar faktiskt bara mjölk. Du vet när det inte smakar matcha.
Det hade säkert jag gillat. Nej, vad tråkigt. Heidi, här ska du få en fråga. Varm mjölk. Vilken 10 månaders baby vet hur man suger vatten ur ett sugrör? Du, det har hon vetat länge. Jag vet. Vad är det för skönhet som dricker vatten ur sugrör? Vart är lekstuga? Nice. Så, vi är tillbaka från promenad, från gröt och allt det där. Ja, nu är vi tillbaka. Och det var nu jag tänkte då berätta, hur var det allt det här startade? För det är så många frågor som har varit så här: shit, jag har helt missat att du har köpt lägenhet i Spanien. Hur gick allt till? Jag är också på jakt. Vad har du för rekommendationer i områden? Hur funkar det? Hur långt det tar processen? Allt sånt här. Och jag tänker att jag börjar här. Och sen tänker vi att vi avslutar den här vloggen i lägenheten. Och sen tänker jag att nästa vlogg är mer process i bygget, i materialval, möbler och sådana saker. Så jag tänker att det är bäst att ni får hänga med från början, precis som jag har sagt. Och hur allt liksom hände helt enkelt. Men vi börjar med att jag åkte ju faktiskt ner i november och bara kände så här: nu jävlar så ska jag faktiskt ta tag i den här drömmen jag har. Jag har sparat i så många år för att verkligen känna att så här: okej, nu gör jag det här. Och efter sommaren när vi var återigen en månad i Ibiza så var jag så här: men fan, nu vill jag få det här att hända liksom. Så att i november så åkte jag och några till ner för att kolla lägenheter. Och jag gick på så mycket visningar. Alltså jag gick och kollade så mycket lägenheter. Ingen kändes bra. Alltså ingen kändes bra verkligen. Och sen dagen innan vi ska åka hem så säger mäklaren då till mig och bara: men du, jag har en lägenhet till som jag tycker ni bör se liksom. Och den är typ inte till salu, men jag tror att vi ändå kan få den att bli till salu i princip. Så att jag bara: aha, vad är det då? Han bara: nej men det är 2 sovrum. Jag bara: men jag vill ha 3. Du vet så här, jag hittade bara nackdelar. Och jag var typ så här lite irriterad för att ingen kändes bra. Och jag blev ju först kär i en lägenhet, vilket var den här. Och den är så fantastisk, den var så fin. Men den var för liten helt enkelt. Och det var väldigt, väldigt stora sovrum och väldigt liten terrass. Eller väldigt liten terrass, det var det inte. Men för mig var det viktigast att få terrass och inte stora sovrum. För att det är så här, vi kommer inte bo här så på det sättet. Och i Spanien, du är mer ute än vad du är inne. Så att det var också för mig värde i terrass liksom. Den kändes bara för liten för det priset. Den var också pissdyr. Så att det var också lite så här: fan, jag tycker inte den här är värd liksom. Så jag var lite besviken. Jag var kär i den. Men jag var ändå så här: den är för dyr för storleken och allt sånt där. Så att jag kände bara: nu vill jag bara hem till Sverige. Jag skiter i det här typ. Men så hörde han av sig och bara: men du, jag tycker du ska kolla på den här också. Så att vi åker dit. Vi åker till den där lägenheten. Jag kommer fram dit. För det här är liksom lite ett nytt område än vad jag har varit i innan. Jag har ju mest bara varit i slottet hos Janne och dem. Men det här var liksom fortfarande i Benahavis, ni som känner till. Men liksom lite på ett annat håll i Benahavis än vad jag har varit. Så att så fort jag kommer dit så är jag negativ och bara säger så här: vi kan lika gärna vända, här vill inte jag bo. Det var det första jag sa. Han bara: men snälla, kan du gå in i lägenheten i alla fall och kolla? Jag går in, alltså jag lovar, jag är där i 30 sekunder, alltså uppemot en minut max. Det jag vänder mig om och säger det, jag bara: jag är kär i den här lägenheten. Den här känns som hemma för mig. Så jag går runt och bara, ni vet också när man kommer in i det mindsetet, då blir allt bra. Så här, även fast jag tyckte att så här, vissa grejer var jättefula och köket var fult och lite sådana grejer, så var det fortfarande att jag bara kände så här: nej, den här är perfekt. Den är perfekt precis som den är. Så jag blev kär i den här lägenheten helt enkelt och bara kände så här: jag vill ha den här. Den här lägenheten vill jag ha. Och det jag verkligen såg i den här lägenheten var också potentialen att göra om den till 3 sovrum. För det var också den här lägenheten jag var kär i som var för dyr. Den gick inte att göra om. Så det fanns lite också att så här, ska jag lägga de här pengarna så vill jag i alla fall känna att jag har en potential att kunna göra om den till 3 sovrum. Men den där kunde du inte göra mer på liksom. Så du kunde inte levla upp den mer än vad den redan var levlad typ, eller vad man ska säga. Men här kände jag verkligen: okej, här kan jag lägga de här pengarna, men jag kan ändå få ett till sovrum. Det vill säga en bättre investering, bättre chans när man hyr ut också och sådär. Så att jag såg bara så här möjligheter i den här lägenheten som fanns att göra. Och sen när jag kom upp till terrassen, då kan jag säga, då var jag såld. Jag var fucking såld. Så lägenheten är ungefär 100 kvadrat. Och terrassen är totalt 150 kvadrat. Alltså det är sinnessjukt. Och den liksom prickade av så många boxar. Det var liksom så här utsikten, 0 insyn på det sättet. Vi har liksom bara ut mot liksom bergen, hus. Och från terrassen så ser man både havet, man ser La Concha, alltså berget.
Det är så 360 grader för det är öppet åt båda håll liksom. Så du kan se åt det hållet och till det hållet. Så man ser liksom överallt verkligen. Och det var någonting som var bara så en dröm för mig. Jag hade inte ens tänkt det på. Alla lägenheter vi hade kollat på var åt ett håll. Vilket är det mest normala. Men det här var ju plötsligt så här: wow. Så jag behöver inte tänka på när försvinner solen från balkongen. Utan här har vi sol hela dagen. Så att, ja men hur som helst. Jag blev kär i den här lägenheten i alla fall. Och att köpa i Spanien är en process. Det är inte liksom det här med budgivning fram och tillbaka. Utan det kan vara så här att du lägger ett bud. Och jag då som är van vid att man bara får ett motbud. Motbud. Ja men lite så. Nu var det verkligen så här, jag la ett bud. De hörde av sig typ efter 1,5 vecka och bara, nej det är inte aktuellt. Typ man bara, nej. Och så grät man lite och bara, men det här då? Nej det är inte aktuellt. Man bara, men säg vad ni vill ha då. Ja, det får komma med ett nytt. Man bara, alltså det var sån stress bara samtidigt som allt var så segt. Det var så segt allting. Men till slut så möttes vi på ett pris som faktiskt kändes okej för mig. Och på ett pris som kändes bra för honom, obviously. Och då har man ju liksom kontakt med advokater och så som hjälper till med allting. De kollar liksom alltså alla avtal och allt sånt här. Och då ger man ju dem en fullmakt så att de liksom kan skriva under åt mig på avtal och så som jag kollar igenom först givetvis. Och sen var lägenheten min. Kortfattat. Alltså det var en lång story kortfattat. Och sen att lägenheten blev min så kände jag bara okej, nu måste jag hitta bra byggare. Så jag kollade med Humlan och jag kollade med Janni. För Janni de har ju varit där i så många år. Och det slutade sen med att jag tog Janni och Jons gamla byggare. Och jag litade på dem efter att de har använt dem så himla mycket. Så då blev det dem. Och det kändes jättebra. Alltså so far har allt gått precis som planerat. Peppa ta i trä kan jag säga. Det vet man aldrig med Spanien. Men so far har allt gått som planerat. Och det går framåt. Och de jobbar snabbt alltså. Så jag var ju rädd för det här med att renovera. Och jag sa egentligen det från start när jag köpte den här. Jag bara, jag vill inte köpa ett renoveringsobjekt. Jag vägrar göra det i Spanien. För det kändes bara som att så här, det här är att be om huvudvärk. Och i Spanien är det ju verkligen känt för att så här, det känns bara som att allt är strul. Eller det är det jag har hört från människor som har renoverat här. Så jag kände verkligen bara, fan jag vill inte göra det här. Men nu är vi där vi är. Och som sagt det går bra. Peppa ta i trä igen. Och nu är vi då i den här processen att de har rivit. Vi valde ju då att slå ut köket. För att där blir det då ett till sovrum. Och sen har vi då flyttat ut köket till vårt nya vardagsrum. Eller nya, det var vardagsrum. Men vi har valt att flytta ut köket till vardagsrummet. Så nu har lägenheten 3 sovrum. Så vi har ett master bedroom och sen 2 gästrum. Vi har 2 badrum. Och jag har valt att inte slå ut badrummet och göra sönder våtskikt liksom. Utan bara lägga mikrocement på befintligt kakel. Men att vi då byter toalett och lite sådana saker. Men vi kan inte till exempel göra en ny toalett som är gömd bakom väggen. Utan det blir vanliga standardtoaletter liksom så. Så jag har hållit ner de kostnaderna som går att hålla ner på och gjort om det som jag gärna vill göra om för att göra den mer som min stil. Så det var inget fel på den innan. Alltså egentligen till exempel när jag visade lägenheten för mamma, hon bara den här behöver du inte göra om. Och det stämmer verkligen, man hade inte behövt göra om den här för den här var fin. Alltså den var jättefin. Men jag har bara en dröm om att få den att känna som min och få den som till min stil. Och det räknade jag också in i budgeten att jag gärna ville ha råd med och ha pengar över så att jag kunde även renovera lite. Så vi kommer ju då lägga nytt golv. Så vi ska lägga mikrocement på hela golvet inne. Jag har kvar terrassgolvet, jag gör inget med det. Det får vara som det är. Ska vi måla om givetvis. Vi har ju liksom slagit ut väggen då vid köket. Byggt upp en ny vägg och där ska även köket vara. Vi drar ju om vattnet då så att köket är där ute. Vi gör om badrummen, eller vi gör inte om badrummen, vi lägger mikrocement på badrummen. Tvättrummet som var i köket, ni kommer få se alla före- och efterbilder sen. Men i Spanien har de ju ofta så här ett tvättrum liksom. Och det blir nu i nya sovrummet. Så att vår tvättmaskin har vi då flyttat in i gästtoan. Så där bygger vi som ett skåp med tvättmaskin och torkskåp och liksom lite sådana grejer. Men allt sånt där, alla detaljer tänker jag att ni får reda på senare. Men jag tänker att det här var i alla fall processen och det är där vi är just nu. Och nya väggen är uppe, nu håller vi på att välja mikrocement. Vilken ton eller färg vi ska ha på mikrocementet, vilket är skitsvårt tycker jag. Men målet med lägenheten är lite den här känslan av Bali-vibe. Alltså jag gillar ju Bali-style, lite bohemiskt men ändå inte för mycket bohemiskt liksom. Men det är så jävla dyrt med den stilen. Alltså trä är pissdyrt och det håller ju inte skitbra liksom. Så att jag och Fille ska imorgon åka runt lite i butiker, kolla lite och så får vi se hur vi gör det här. Och så håller vi ner pengarna på det vi kan hålla ner på helt enkelt. Men ni ska som sagt få hänga med på allt. Så jag tänker i nästa vlogg får ni hänga med mer på de delarna. Och de delarna är kanske egentligen roligare. Men jag kände att det var viktigt att berätta från start. För er som har missat att jag faktiskt har äntligen då köpt en lägenhet i Marbella. Och för er som undrar då, men varför köpte du inte i Ibiza? Du som alltid är på Ibiza. Och det var bara
av dels skäl att jag vill vara här och jobba på Ibiza. Tro mig, jag har testat, det går inte. Alltså det går inte. Och tänka på att man är beroende av paket, post, sådana saker, det hänger inte ihop. Det är väldigt manjana-tempo där. Så att jobba i Marbella är ju typ som att vara i Sverige fast det är varmt och härligt klimat. Och sen åker jag hellre till Ibiza på semester. Så att Marbella blir mer som vårt andra hem och Ibiza blir mer vår semesterhem liksom. Semesterbostad. Och en dröm jag har längre fram i livet, om allt går som man vill, är ju att skaffa en liten lägenhet i Ibiza så att man känner att man har ett litet hem där också. Men det ska vi inte ta i nu. Där är vi absolut inte än, utan nu är det här och jag är otroligt lycklig över det här. Jag känner mig otroligt tacksam att jag hade möjlighet att köpa det här. Så det är faktiskt jättekul. Men jag tänker att vi beger oss till lägenheten helt enkelt. Njut nu, John. Ja, sur. Det här området är helt otroligt. Det är liksom så här välskött. Det är så grönt och fint. Det är 2 olika pooler. Det finns gym. Vi har garage. Hiss direkt upp från garaget upp till lägenheten. Nej men alltså det är otroligt. Jag älskar det här. Men jag tänker nu att vi rullar musiken och sen slänger vi in lite klipp från lägenheten. Och som sagt, mer av lägenheten kommer ni få se sen. När ni får liksom se mer tydligt i lägenheten. Nu tänker jag bara att jag slänger in lite klippar så att ni nu ska förstå vad det är jag faktiskt har köpt typ. Men det är väldigt disigt idag. Det är faktiskt 25 grader varmt, men det är väldigt, väldigt disigt så man ser typ ingenting. Men vi testar. Vi går upp och så får ni se det ni ser av utsikten helt enkelt. Så wow. Men innan vi kommer fram till lägenheten så får vi gå igenom lite mer grönska. Welcome home, honey. Oj, vad ljust och fint. Oj, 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 oj. Det här är så sinnessjukt. Det här är alltså master bedroom som kommer alltså vara mitt och Johns sovrum. Ekar så mycket här inne nu. Och som sagt, vi kommer göra om lite garderober. Vi kommer måla om, lägga nytt golv som jag sa. Det kommer bli så fint, så fint. Här uppe är alltså takterrassen som är enorm. Alltså enorm. Och det jag verkligen älskar, det är att den här liksom balkongen som är från vårt vardagsrum går liksom runt så här till sovrummet. Det är ju helt otroligt. Alltså så här är ju vårt sovrum. Och så går man ut här. Och då kommer man alltså runt så att ni ser. Så att det här är liksom vardagsrummet, kök där borta. Och sen kan man gå upp till takterrassen. Och så tänkte jag visa hur det ser ut. Wow, wow, wow. Alltså det här kommer bli så jävla fint. Och det är som jag sa, så disigt idag. Men så här borta, där ni ser att det är väldigt, väldigt disigt nu, är havet. Så här ser vi annars havet. Jag kan slänga in en bild här så att ni ser. Här kommer vi ha loungehörna, soffor och sådana grejer. Här bygger vi nu utekök. Och sen kommer vi liksom ha ett långbord här. Vi har dusch här.
Och här borta kommer vi ha massa solstolar. Nej, alltså det kommer bli så jävla nice. Och där borta, nu syns inte ens det eftersom det är så jävla disigt. Men här är liksom La Concha-berget. Jag kan lägga in en bild här också så att ni får se samtidigt. Ja, alltså det här blir så jävla fett alltså. Jag tror inte ni förstår hur lycklig jag är just nu. Och det jag verkligen gillar det är att det är fortfarande den här spanska känslan över huset. Så att det inte blev det här bara så här fyrkantiga boxar, ni vet. Utan det blev verkligen så här spanskt, mysigt, jättemysigt område. Och det kommer bli helt jävla otroligt faktiskt. Och ni ska följa med på allting. Men jag tänker att vi gör det i nästa vlogg helt enkelt. Så tills dess så säger jag glöm inte att jag älskar er. Och nu börjar ett nytt kapitel. Och jag kunde inte bli mer än taggad. Och återigen, tack för alla ni som följer mig. Och tack för all kärlek jag får hela tiden. Och som sagt, är det någonting som ni känner så här, det här vill jag se mer av, det här vill jag se mindre av, skriv till mig, kommentera här nere. Och kom ihåg, var lite snälla. Vi är trots allt bara människor. Ciao!